Spenderar du också på semester? Just nu är det många som hör av sig till BIKs rådgivning. Den absolut vanligaste frågan just nu är hur tillgänglig man måste vara under sin semester. Och svaret är, om du har fått beviljat semester har du inga skyldigheter att vara tillgänglig. En annan vanlig fråga är, behöver jag ta semester under min sjukskrivning? Svaret är att semestern finns för att du ska kunna återhämta dig. Därför rekommenderar vi att du tar din semester under ett senare tillfälle. En till vanlig fråga är, vad händer med min semester om jag säger upp mig eller blir uppsagd? Om du säger upp dig eller blir uppsagd har du rätt till semestern om den redan är beviljad. Om den inte är beviljad har du rätt att få ut semestern i pengar. Känner du att semestern inte räcker till? Då finns en del arbetsplatser som erbjuder semesterväxling. Det innebär att du byter semestertillägget mot fler semesterdagar.